helt fantastiskt här. Vi har jättemycket barn och ungdomar som ska få åka på VM-banorna. Ska vi börja med att värma upp lite med fiskesättning? Det är fantastiskt. Så möjligheterna att vara amputerad, att ha en intellektuell funktionsnedsättning eller vara synnedsatt. Möjligheterna på snö är många. Så att det tar jag verkligen med mig. Så fantastiskt roligt att vi har fått göra familjeloppet. Det här har vi också planerat för jättelänge. Att bjuda hit barn och unga, både med och utan funktionsnedsättning, att komma till den här VM-arenan, att få åka på VM-banorna tillsammans med sina föräldrar och kanske liksom inspireras, fortsätta att idrotta. Och de verkar jättenöjda och vi är nöjda, och att det kom så många trots att det är riktigt, riktigt kallt. Så vi är superglada. Vi från Tillsammansprojektet på Parasport Sverige är så himla glada att det var så många familjer som kom hit och åkte loppet och fick testa på VM-banorna. Det här är verkligen en ren rörelseglädje. Alla har fått medaljer, nu ska alla in och äta lite korv med bröd och dricka lite saft. Och så fantastiskt att se så många glada barn. Trots att vi har 12-13 grader minus så värmer det verkligen i hjärtat. Fast jag frös.